Full body workout. Han heter inte Gröpet längre. Heter inte, okej. Okay. Men Riven Hots, jag säger till Dileva att han ska skärpa sig. Fan. Varför alla baus? Jag vet vad, jag är inte tillräckligt teknisk. Först fixa character portrait och sen fixa honom till full body workout. Okej. Okay. Det är den längst. Längst till vänster. Ja, ja. Vänster, jag visste det. Vi kan söka på Sheik. Om jag hade fått de chansen. Om det inte uppdateras så får du trycka in sen på bilden. Ja, jag... Får jag se vad kommentaret sa i matchen? Eller vad sökte? Nej, men de sa ingenting. Nej, de sa ingenting. Nils är snygg. Ja, Nils är assnygg. New haircut Nils. Jag kan säga att du kommer störa hans game. Ja. Det är inte hans game. Att båda spelar Bowser är throwback till Beast 7 sidestream då Smash GBG sidestreamade Rudy versus Doody som båda spelade Bowser. Rudy och Doody har ett mycket heated rivalry som fick shina där på Beast 7 innan. Va? Ska vi köra? Okej, jag lämnar er med min co-commentator och mycket goda vän Snow. Yo! Peace! Jag är killen som eliminerade Grape från Doubles, fast vi var på samma lag, för att jag är sämst. Jag ska typ chatta också. Wow, Nils med en stark start här. I like what I see. Nils har ju varit på break ganska länge nu. Handproblem. Nej, jag är losers. Men jag har inte koll på bracket. Yeah. Jag ska bara typ chatten här. Eller, ingen skriver något i chatten ändå, men why not, liksom. Jävla Axel spelar nog ganska bra idag. Men han spelar bra mot Nils nu. Han spelar inte jättebra mot mig. Sen är Nils helt crazy också. Woo! Jävlar vad sjuk han är. Så de inte säger så mycket förresten. Jag orkar inte göra kommentarer nu. Jag har varit på jättedåligt humör sen jag bustrade i doubles. Jag får låta matchen tala för sig själv här. Hej Tennis! Jag ska hälsa från Johnny Fight. Ska du det? Ja. Tack så mycket, hälsa tillbaka. Wow, Dennis saknar dig. Och det gör vi alla, fast ändå inte. För att du skulle ju vara här idag, men du vågar inte. Han vågar inte money matcha mig. Oh, han kör run back till BF. Det är ju en bra bana för Sheik, så jag är inte förvånad. Eller kan vara Salten som talar också. Jag kunde inte. Vi kör med den ursäkten. Oh, ja. Jag orkar inte vara hitsig för ledsen för dig just nu. Jävlar. Tänk om han har downat där. Fast han har inte överlevt då, i och för sig. Det är fett bra att hålla själv i kanten ibland, alltså. För att den blir inte för liten, man bara ramlar bak. Och sen beror det på om man är en karaktär med bra ledge options också eller inte. Sheik har väl helt okej, okay. I don't know. Ja, full body workout. Han är formerly known as Gröpet. Nu har han... Han är etta på namnet PR just nu. Hur många sharp, hur många maloners är vi uppe i? Eller måste jag säga det är något command så att botten förstår?
Det borde vara en grej. Oh jävla Nils. What the fuck. Nej. Det är segt att höra. Alltså. Jag gjorde en hel del i doubles. Fast jag fick inga riktigt bra meloner. Så jag får fråga Tönning om hjälp med dem. Jävlar. Snabb igen. Jaha. Well, jag kan inte skriva i chatten just nu, så Johnny Fight får aktivera sharpotten. Gå för det enklaste optionet hela tiden, ja. Men alla, Nima är ganska lat också i och för sig. TBH. Får han den? Ja, fan vad snyggt. En till. Biased kommentar här. Heja på underdoggen varje gång. Jag kanske borde uppdatera scores. Sorry man. Sorry man. Nils är uppe 1-0. Så. Vad bra spacing på backen. Fubar baby. Jag hör här att han går till BF en tredje gång. Nu kommer den ut. Nu kommer den ut. Shit. Va? Gröpet. Full body workout har problem med att aktivera Battlefield. Han är musklerna i vägen. Det blir svårt att klicka på Battlefield då. Nils CF här. Jävlar. Antispag. De har han. Nej, jag hade han inte. Det var riktigt snyggt hopp där. Clean stock där från full body. Frågan är om Nils kanske var lite för kaxig med det här kantviket. Kanske få skutta tillbaka till Falco sen. Jävlar. Antar stocken startar. Man inte jobba så mycket för dem. Gör det som en game med CF. I guess. Eller inte att det är lätt utan att det går snabbt. Punish games. Jag tycker CF är lite underskattad i teams. För, eller i och för sig, jag borde inte säga det här. Det är lite off topic. Men. Får se på matchen istället. Han håller det jämnt. Han håller det jämnt. Där fick han den igen. Nej. Det var nära. Jävlar vad lat jag uppdaterar ju aldrig scoreboarden. Så. Upper? Nej. Han var styligare än så. Apparna hade dött. Här står tennis och sikar gröpet. Det är svårt för streamen att se, men det är faktiskt en 2v1 här. Jävlar! Vilket read. Han är lite för galen just nu, missar hälften av sina attacker. Skrämde upp Axel där. All den movementen.
Ska vi med dem? Ja, det var därför jag tänkte att vi kan möta på skrivet.